så bara liksom köra igång. Det är liksom välkommen hit, John. Tack så mycket, tack så mycket. Hej, hej, det är kul att vara här. Hej, det är kul att vara här. Hej, hej, det här är ingen vanlig värld. Men det är kul att få vara här. Så fixa till din ljudnivå i världens mest trånga studio. För vi kör på, det vi lägger kommer inte ha någon röd tråd. Det vi gör det är helt unikt. Vi bara kör detta som vi hade fet publik. Men vi står här i källaren. Ge mig tändaren, låt mig micka den. Du vet ingen kan överträffa den. När det gäller freestyle så är jag mästaren. Så du kan inte bemästra den. För jag är mästaren om du checkar den. Det jag gör, textförfattaren, rapparen. Eller du kan kalla mig för slaktaren. Och det är trevligt att vara här. Han heter John. Det är trevligt att... Och det sättet som jag gör, du vet jag rockar bra. Kärt barn har många. Så låt mig berätta hur många som jag har. Jag kommer här, de kallar mig John. Men de flesta känner mig som Shazam. Men jag fortsätter att spotta. Och känner mig inte som Shazam så är jag nog Jompa. För det här är sammanställt. Eller kallar mig John Landenfelt. För du vet att jag är rockar fan. Och kärt barn, vi har många namn. Och det var några. Jag kickar skiten, John, Vinterviken. Fan, det är en jävla fräsch referens måste jag säga. Fy fan vad grymt att ha det här. Fan vilken god öppning alltså. Vad roligt. Fy fan, du är, ja, kan man säga att du är bäst i Sverige på liksom freestyla? Det måste du vara, va? Ja, jag tycker freestyle är ju väldigt så här att om man gör det mycket så blir man väldigt bra på det. Ja. Och nu för tiden freestyle är egentligen inte så mycket som jag gjorde förr i tiden. Så jag skulle nog anse mig fortfarande bäst, men också att jag har varit bättre än vad jag är nu. På men, något sätt. När du freestyler som mest, hur mycket freestyler du då? Då körde jag varje dag säkert liksom. Och du vet att man övade själv. Nu så, det är väl bara för man börjar bli äldre och har gjort det så pass länge. Jag tycker inte att det är så kul att freestyla om ingen hör. För det finns liksom ingen poäng. Om jag kom på något skitbra så ingen hör det, då är det så här. Vaknar du upp på morgonen och bara så här, god morgon, och så sen bara så här, vad rimmar på morgon? Åh, jag vet inte ens vad rimmar på morgon. Nej, kondom. Det är lite så. Hur mycket får man fuska? Alltså du vet, så jag tycker det godaste när man bara så här, fan det där är inte rim, men det är ett rim. Ja, jag tycker också det. Alltså, som jag tänkte på idag, vad fan var jag tänkte på som i text, jag gillar saker som i text ser ut som rim, men inte låter som rim. Så att det var dålig timing som rimmar på lådbilsrally. Men alltså man ser orden bredvid varandra så låter det som att det skulle rimma perfekt. Men det är som ungspannkaka och husrannsakan. Det är jävligt snyggt. Det, är typ, det går nästan liksom. Jag gillar ungspannkaka. Jag har fått en husrannsakan. Jag fick en husrannsakan. De tog min ungspannkaka. Knas. Det är en så jävla fet låt ändå alltså. Fan, det är du. Jag vill ha den en, gör vi. Det är låten. Sin mat där hemma. Lägger pannkakan i ugnen. Sen när man minst anar det kommer de att knacka på. Vilka knackar på? Du vet att det är farbror blå. De vill inte ha denna skiten. Knack, knack, det är polisen. De vill göra husransakan. De vill ta min ungspannkaka. De vill göra husransakan. De vill ta min husbandskaka. De vill göra husransakan. De vill ta min. Hej, hej, de vill göra husransakan. Hey. Okej, okay. Så de knackar på, men de kan inte lösa ordet. Jag sa fuck you som jag säger till störningsjouren. Jag är inte här för att samtala. Hela min rapp är så tokig, den blir brandfara. Ni får stanna där ute om ni vill klaga. Ni kommer inte nudda min ungspannkaka.
ungspannkaka. De vill ha min ungspannkaka. Kommer hit med en husransakan och in, jag ligger rap great. Ni kan inte få min ungspannkaka. Ni kan få American pancakes eller plättar, om du tycker det vore det bästa. Men stå inte här och knacka på och tro att du är så fucking rå. Polisen, ni gör det för lätt. Jag kommer äta pannkakan själv och bli mätt. Lätt som en plätt. Jag går på toaletten, lägger en skratt.